Drömmer du om ett liv utan lån? Retorisk fråga, för vem gör inte? Jag tror inte det är någon som sitter och tänker gud vad jag önskar att jag hade jättemycket banklån. I vilket fall tänkte jag då ge dig lite inspiration på hur du skulle kunna leva lånfritt. Vi ska nämligen titta på de billigaste hemmen du kan köpa i Sverige. Vi kommer vandra från en lägenhet hela vägen upp till en gård. Låt oss sätta igång. Och som sagt, vårt första objekt är en lägenhet på 88 kvadratmeter. Mariannelund, we've been there before. 39 000 kronor ligger startpriset på. Väldigt dyr hyra ska dock sägas, 5 500 spänn. Men det är också en ganska stor lägenhet, så det kanske inte är så orimligt. Och som ni kan se, nu är det tumt på saker, men fräft. Jag ser inga problem med den här lägenheten. Kolla, bra golv, bra väggar, du får balkong, ensam lampa i taket. Behövs ett bättre fäste till den, känner jag, för så här ska det inte hänga. Men förutom det, trevlig utsikt från balkongen. Jag vet inte vad som finns i Mariannelund. Skog och sådär tydliga. Men titta, sådana spegeldörrar. Det är trevligt. Väldigt 60-tal, men jag tycker fortfarande de är fina. Köket ser nyrenoverat ut. Visst, det är väl inte de dyraste sakerna man har satt in. Det är liksom den här och sådär. Men fortfarande då, du betalar. Ja, men 39 000 kronor. Det är ju för fan. Bara kyl, frys, spis eller spisfläck. Det kostar 39 000 kronor. Det finns plats för diskmaskin. Det fick du inte med på köpet. Men stort jävla sovrum eller vad du vill använda detta till. Du kan ju dubbla vardagsrum för tusan. Kontor kan du ha här. Man kanske hade kört sovrum i förra. Kontor här inne. Vardagsrum i första rummet vi tittar på. Eller kör du sovrum walk-in closet i det andra rummet om du inte är i behov av ett kontor. Mycket dörrar dock. Väldigt mycket dörrar. Men dörr här och dörr här. Behöver jag så här mycket dörrar i en sån här liten lägenhet? Jag vet inte, men hallen så också bra ut. Plastmatta dock. Men vad fan. Toaletten också den. Var är duschen dock? Jag ser ingen dusch. Var är duschen? Jag vill inte tvätta. Jag kan inte raggarduscha i vasken. Det går inte. Men det är kanske en gästtoa. Jag vet inte. Vi kommer väl till en planritning så småningom. Vad fan, här är ett rum till. Det här är ju sovrummet. Det ser man ju. Här har vi ju sovrummet. Med garderoberna och sådär. Ja, du har dubbla badrum. Du får badkar. Ja, det är ju... det är fan sjukt faktiskt. 39 000 kronor. Va? Det sjukaste jag varit med om. Tänk om man var från Mariannelund. Livet hade varit så fucking enkelt. Jag vet inte hur det är med jobb i Mariannelund. Och om man har kanske kuktråkigt där. Jag vet faktiskt inte. Här har vi planritningen. Kommer in. Kolla, det är för fan hur stort som helst. Det där räknas ju inte som ett rum. Men det skulle vara liksom ditt kontor. Okej, det här är ju faktiskt en lite konstig lösning. Jag måste liksom gå in. Okej, där är ju också en dörr. Ja, du kan stänga av här och hyra ut den här delen om du vill. De har ju sig ingenstans att duscha. Men är inte ditt problem. Jag måste ändå säga som fuck. Hittat. Jag menar, 39 000 kronor. Var jävligt duktig på att spara din månadslån i typ 3 månader. Så kan du casha den här lägenheten. Lev på fucking morötter och lök i ett kvartal. Och sen så har du liksom, kan du leva fucking lånfritt? Skulle nu säga att det är en av de bättre köpen vi kommer att titta på idag. Men vi fortsätter. Kanske drömmer du om ett hus istället. Då har vi det här. Storforsen 5 för 95 000 kronor. Sveriges billigaste hus just nu. Ligger då i Örträsk. Ja, vad fan ligger Örträsk? Ja, det ser absolut ut att vara mitt i fucking ingenting. Utanför Umeå, liksom in i inlandet. Så det ligger ju lite off kanske. Men du kanske känner såhär, bara fan vad jag hatar människor. Ja, men då är ju det här perfekt. Det är absolut lite mer att renovera än den förra vi tittar på. Jag ser att färgen rasar ner från väggen. Det är fläck där, ja. Stor fläck på den väggen. Taket, vad händer i taket? Yep. Och det är brunt här, du. Ja, men vi är ju också på det fucking... Du kan inte komma där och sura för att det ser för jävligt ut. För vi är på de billigaste sakerna. Det är inte det handlar om. Det handlar om att leva lånfritt. Du kan leva lånfritt. Sen att du får någon jävla asbestsjukdom på köpet. Svamp i lungorna. Det är inte mitt problem. Du får väl be till... Vad är det? Ave Maria? Nej, bara någon tanta. Konst. Det var ett lustigt ställe att sätta en tavla på. Absolut, var vi mer här? Det är mycket grejer nu. Så lite ut som du är på loppis, men absolut. Ja, det är fläcket. Jag tror det är lite fuktskadat här. Jag ska inte ljuga, det finns en känsla av mugg. Men helt okej kök ändå, med tanke på hur de andra två rummen ser ut. Spisen, du kanske vill uppdatera spisen. Och spisfläkten lika så. Men förutom det, köksluckorna tycker jag inte är något större fel på egentligen. Visst, det är mycket trä, men ja. Det kunde varit värre. Oj, här var det grönt. Alltså sådana här hem som bara fått stå så länge. Det känns ju som att man tittar på en kuliss till en tv-serie. Kan jag få det på köpet? Ankan där eller vad fan det är för något. Vi har mer djur. Sten, jävlar vad. Här har man en liten stensamling. Vad fan, ska det föreställa? Vad är alla de här som är plast? Vad
fan är det där? Där är små plastglas. Jag vet inte riktigt vad det är. Är det plast? Det kanske inte är plast. Det är nog glas, det är nog ljuslyktor. Ja, yeah. Ska det vara fint det, tänkte de. Att man har en hög med stenar sådär. Jag vet inte. Jag ställer mig tveksam, men okej. Ställer mig även tveksam till den saken. Det ser ut som en hamster med horn bara. Badrummet, gult. Skulle antagligen behöva fräschas till. Vad är det här? Varför står den dunk där? Vad har man den till? Vill jag ens veta. Det är också kul när man inte plockar undan för shit. När man ska ta sina såna här bilder liksom. Vad är det här för en bränt dunk som står i fönstret? Ni kunde väl ta bort den här skiten när ni ska sälja huset. Nog för att det är det billigaste i Sverige, men kom igen. Sovrum, det är uppenbarligen någon som har butt i det här. Det tror man ju inte när man ser de första bilderna. Som alltså är allt det här mugget och alla de här fläckarna. Man känner att ingen ska ju bo i den mögliga miljön. Men tydligen har någon gjort det. Jag menar, taket fucking krackelerar, men absolut. Är det där en påskkärring? Oj, jävlar. Om man tyckte förra rummet var grönt. Ja, det got nothing on this room. Är det ett fönster som står där? Okej. Okay. Oroväckande. Också det elementet. Ska det vara vitt egentligen, eller? Du får en jävla massa ytor i alla fall. Kolla här, kan du sitta och titta på din tjock-tv? Gästrum, för fan. Oh, det är nästan som en hel lägenhet. Det är något litet mikrokök där, ja. Ser ut som skit. Oh, här har vi något badrum. Det gillar jag inte. Vad är det här för en liten dörr? Känns obehagligt. Extremt billigt, men du får ju också lägga kanske x antal 100 000 för att renovera. Jag tror inte du får tillbaka de pengarna tyvärr. Så tveksam till om det är ett bra köp eller inte. Jag vet inte. Jag lämnar den här till dig i alla fall om du vill. Får du avgöra själv vad du känner. Men okej, jag ska ge ett annat objekt. Vi har den här. 195 000. Har vi ändå dubblat priset. Kommer det bli dubbelt så bra? Vem vet. Kirunavägen 23 i Lovika. Även detta är ju då rätt högt upp i Sverige. Men det är där man får bo om man vill bo billigt, uppenbarligen. Men vi kommer in och jag skulle ändå säga att det är helt okej på insidan ändå. Visst, återigen, det är samma spis och spisfläkt som i förra huset, så då kommer du antagligen vilja byta ut dem och stått där i typ, vadå, 50 år. Så det är nog dags att köpa lite nya vitvaror. Jag ser också inget kylskåp. Det kan vara att det här är kylskåpet. Jag vet faktiskt inte, men det är oklart. Jag är dock inte emot träpanelen och liksom de här köksluckorna och sådär. Jag kan tycka det är ganska trevligt. Det är ju extremt 70-tal. Någon lucka i golvet, det vet jag inte. Kan du göra med dina lik? Här har vi vardagsrummet då. Ja, här är ju träpanelen kanske inte lika snygg. Men återigen, det är ju lustigt inrätt. De gillar verkligen trä här, för de har kört trä på lampan också, ja. Den? Nej, inte den. Vad sitter man och... Vad gör? Här har det skett fruktansvärda ting. Men ett okej golv, man kanske vill måla om. Man kanske vill ta ner trädpanelen som sitter på vägen. Vad fan vet jag. Men här kan du då sitta med din fucking lotion och titta på porr eller vad du gör. Sovrum, eller vad är detta för något? Och det var det deppigaste barnrummet jag har sett i mitt liv. Om det nu är ett barnrum, vem fan vet. Den indikerar ju dig, Spiderman. Men i så fall är det deppigt. Det är liksom en jävligt gul skinnfotuell, en 90-säng och en Spiderman-matta. Deppet speglar sig den. Stirrar in i den och tjänar, vad gör jag med mitt liv? Badrummet med Spiderman. Jag ser ett tema. Ja, det är ju långt ifrån det bästa badrummet man har sett. Men det är ju bättre än vad det var i förra huset. Det är ju alltid något. Jag menar, det är ju plastmatta och duschkabin och sådär. Men vad fan? Vad förväntar du dig? Det är inte som att du kommer få ett mansion för 200 000 direkt. Men du kanske fortfarande vill ha ett större hus. Då har vi det här. 91 kvadratmeter, nästan dubbelt så stort som förra. Även detta för 200 000 kronor i Bollstabruk. Ja, det är ju orter som man aldrig hört om. Det måste man ju verkligen säga. Men var är vi nu då? Ja, men ja, fan. Ändå längre ner, mitten av Sverige ungefär. Kan du flytta in i detta röda hus med vita knutar? Jag vet inte om det är grannen som bor där. I så fall blir de jävligt nära. Det uppskattar jag absolut inte. Och vi kommer in i hallen och det är... Oj då. Ja. När man vill ha stort och billigt, då får man fan tumma på kvaliteten. Så är det ju. Det är ju mönster på vägg och det är mönster på golv. Ja, det är något med den bruna plastmattan. Den har jag sett i många sådana här billiga hus. Det är inte första gången jag ser exakt den plastmattan. Den är liksom, den är standard. Men köket är förvånansvärt bra ändå. Måste jag ändå säga, återigen, spisen är inte det nyaste, men antagligen inte kyl och frys heller. Allting är väl så här 30 år gamla typ. Visst, i förhållande till huset så blir det ju dyrt att uppdatera de sakerna såklart. Men det är ju så länge de här grejerna funkar så kan du ju byta ut
vitvaror efterhand, tänker jag. Ja, vi andra där är den samma sån där, ja, tapeten. Och så har vi kamin. Den ser ny ut dock. Intensiv röd vägg. Jo, konst. Oh, liknande tapet inne på toaletten också, ja. Det är inte ofta man ser den här typen av tapet inne på toaletten. Den här var en brun fläck. Det är ju bättre än den bruna fläcken, det får jag väl ändå säga. Men ja, den också är gammal. Ja, kanske då så vi. Det är ju också något jävla parkettgolv inne på toaletten. Det ser man inte heller så ofta. Det brukar inte vara trägolv inne på toa. Det är ju plast eller kakel liksom. Oh, mer trä fast inne på väggen nu. Det uppskattar träpanelen då. Det är ju fan ändå rätt nice. Men det känns jävligt konstigt att ha det inne på toa. Jag vet inte fan om det ska vara liksom träpanel inne i duschen. Det här golvet matchar ju inte till för 5 år heller. Ja, det är tveksamt. Ett litet kontor kanske. Det är jävligt gamla element. De behöver nog byta ut också. Men fan, måla om här så kan du slå upp ett litet arbetsyta här. Sovrum här kanske, perfekt. Måste säga möjligheterna. Roligt inrätt är det. Oh, du kanske, ja. De gillar den här typen av mönster på tapeten. Det ser man, de älskar det. Vi har även liknande på gardinerna. Ja, jag vet inte vad jag känner för det. Jag har sett värre tapeter, ska jag ändå sägas. Men samtidigt, hur får man det där att bli snyggt? Kanske om du målar någon liknande grön på väggen. Och kanske de här hade blivit coola faktiskt. Vardagsrummet, här kan man sitta. Depp. Du får uteplats. Alltså återigen, förvånansvärt okej ändå. Jag menar, det såg lite muggigt ut när man kom in i hallen. Men här ser det nog fint ut. Jag ser inget mögel här inne. Säkert, oh. Ja, det, man vet ju inte hur det ser. Jag tror inte det är mögel här heller. Men den här tapeten skriker ju liksom fuktskada. Det finns ju en känsla av så här sommarstuga. Och man känner att bara luktar mugget. Fukt. Men ja, vad fan vet jag. Men tapetsera om, lägg in ett vettigt golv. Då är vi ju typ hemma. Trädgård, kolla. Jävligt igenvuxen uteplats måste man ju verkligen säga. Jag tror det är plattor under här, men det ser man ju knappt. Liten gräsplätt där du kan spela fotboll med dina framtida barn. Perfekt. Nej, fortfarande ett kaup. Jag menar 200 000, alltså. I husmått mätta så är det fan i mig ingenting. Men okej, låt oss... Vi dubblar insatsen. 400 000 för 313 kvadratmeter, 10 rum i Hellefors. Detta är ändå, visst det finns väl inte skitmycket i Hellefors kanske, men det ligger ju ändå i liksom grötbältet i Sverige. Det är ändå relativt nära till andra stora städer. Det är ett stort jävla hus du köper. Sen kanske det behöver målas om lite på utsidan, för att jag ser mugg. Eller vad fan det där är för något mögel. Jag vet inte vad det där är. Varför blir det så här grönt? Jag gillar inte. Nej, det är inte bra, det är inte ett gott tecken. Om vi kommer in i vardagsrummet, och jag måste säga, jag ser great potential. Vi har eldstad, vi har fiskbensparkett, beige-gråa väggar. Visst, golvet är lite slitet, så kanske man ska så här, slipa ner det och lacka om det, eller vad fan man nu gör för att liksom rädda den här situationen. Men förutom det, jag hade inte haft några problem med att bo så här. Tänk vad fint detta kan bli om man får in lite schyssta möbler liksom. Vi har något stort sovrum, även det med fiskbensparkett. Kan bli asnice. Badrummet kunde man ju önskat mer av kanske. Det är ju en deppig duschning man tar här inne. Men jag har också sett värre, men det här kanske du vill renovera. Men jag menar, det kan det ju vara värt. Kolla kakelugnen, återigen trägolv. Med 10 rum, vad fan ska man fylla 10 rum, då kommer jag ha hur många vardagsrum som helst. Hur många kan vara så här? Vilket vardagsrum vill jag sitta i idag? Det är fan inte många. Jag älskar golven. De är slitna, men jag älskar dem då. Jag älskar inte golvet här inne dock. Man kan inte säga det om detta rummet. Här är ju någon så här liksom servicekorridor, eller vad fan det här heter. Jag kommer inte ihåg. Det var när man hade tjänstepersonal förr i tiden. Då förberedde de typ middag och sånt skit här ute. Ja, du kanske vill byta golvet här, men förutom dig så är det ändå ganska lugnt. Återigen, vill byta spis och kyl och frys och sådana saker. Men det måste man ju någonstans räkna med när man köper de billigaste sakerna i Sverige. Det är ju inte ett kök som skriker lyx direkt. Det måste man ju ändå erkänna. Det ser rätt deppet ut. Men det funkar säkert så länge så kan du renovera det på sikt. Jag menar 400 000 kan du bo som en minigreve. Men okej, kanske drömmer du om ett liv på landet. Kanske vi bor på en gård. Det är många som drömmer om att bo på en gård. Jag vet, ta lite mark och så här, kanske ha lite djur eller vad fan vet jag. Lada, jag vet inte. Det har vi här. Sveriges billigaste gård. 450 000 kronor. Bispgården, jag vet inte. Bisp, det ser ut att ligga mitt ute ingenstans. Men vi ser om man vill ut och kolla var det ligger någonstans. Okej, så det är typ mitten av Sverige då. Verkligen typ center nästan. Så mitt man kan komma. Ja, det är ju rätt långt till närmsta stora ställe, men absolut. Titta vad idylliskt det är. Skit i att det ligger, om du flyttar ut på landet, då vill du ju inte vara nära människor. Då vill du ju inte vara nära folk. Nära stan, nära någonting. Så du vill inte ha civilisation runt hörnet. Du vill bo så här för dig själv bara. Är det här på riktigt eller är detta något jävla liksom photoshop shit? För det ser nästan photoshopat ut. Flertalet hus, gräsplätt. Ja, jag menar här har du, jag vet inte vilket som är liksom storstugan eller vilket hus, men jag antar att man bor i det huset. Här har vi ju något annat
trähus. Oh, fint med det här då. En liten växt där, det uppskattar jag. Gästhus kanske eller något. Låda med så ramp. Jag vet inte riktigt vad jag ska köra upp för rampen, men ja. In kommer vi i huset och golvet ser ju nästan ut som att du är utomhus. Men någon bor här för det har hängt upp en liten sobkeps här. Jo, då minsann. Köket. Not too bad. Den här, jag gillar inte tapeten. Jag gillar inte sådana mönstra tapet. Jag tycker det är störigt. Jag tycker inte det är snyggt. Jag gillar när det är bara släta färger eller möjligtvis väldigt neutrala tapeter där det inte liksom så här mycket mönster är inte nice. Det är också så att det loopar. Det är liksom samma jävla bild bara på loop. Nej, jag gillar inte det. Liden uggla. Skåpsluckorna dock. Spisen är nog fine också. Det är inte den nyaste spisen, men den är ändå, den är liksom inte 30 år gammal åtminstone. All good. Så lägger du tapetserar om den hörnan där så skulle jag säga att it's all fine. Oj! Tjävulen! Här var det storstug-vibe. Ja, vildsvin på väggen, ja. Nej, sådana där, jag vet inte, sådana där hudar är jag inte ett jättefan av. Tycker de är lite obehagliga när man bara flåt ett djur och liksom slängt dess hud på marken, men absolut. Eller som i detta fallet, spikat upp den på väggen. Rejäl, så riktigt sån Narnia-garderob, du. Det känns som det är någon som gillar vikingatid som bor här, jag vet inte. Det bygger ju bara på de här stolarna, men ja, mycket mönstrade tapeter är det. Jag gillar ju inte det. Det är ju inte, men man kanske kan tapetsera om eller måla om eller vad fan man gör. Taket är väl inte det snyggaste heller, men vad fan. Det är också den billigaste gården. Man kan inte klaga. Vi får inte klaga. Vi får kakelugn. Här är vad är det för något? Det är en katt, ja. Lite konst. Konstet kanske snarare än konst, jag vet inte. Roligt placerade tavlor. Oh, det är någon som har en klassisk dassbok. Det var inte grej om man ser en sån. Absolut. De gillar djur här, för här är det mer sådana hjortar. Det är mycket, det finns ett tydligt tema med sådana här saker i det här hemmet. Det är också en värdelös bild. Man ser ingenting av den här toaletten. Jag menar, jag ser inte toastolen, jag ser inte hur golvet ser ut. Jag ser knappt vasken. Alltså, det är mest fokus på dassbok, to be honest, men absolut. Oh, vi kommer upp i något sovrum. Och det känns deppigt barnhem detta, jag vet inte. Ja, det är, jag gillar inte detta. Tapeten har fläckar. Det är många hus som har såna här fläckar och det är jävligt oroväckande. Är det fuktskada eller vad är det som gör att det blir såna fläckar? Är det bara liksom andedräkten av sovande barn i generationer som lägger... Läget har bara andats upp här och så har det blivit en äcklig fläck. Jag vet inte. Men ja, här kan man ju sova om man vill. Det vill jag inte. Oj, den gillar jag inte. Jag gillar inte den här. Det var märkligt. Det är någon som försöker vara artsy och försöker få sig typ tecknat ut, men jag gillar inte det. Det ser ut som att komma direkt från den här Take On Me-musikvideon. I like, det passar inte in här heller. Det är knauset. Gillar inte den. Så en mormorsduk över liksom hela sängen. Kan man ha. Helvete vad här är sovplatser du. Det är någon med många barn. Och barnen ska lära sig tidigt hur man dödar ett djur. Uppenbarligen. De ska fostras till jägare. Men det är också så att Toddlers and Tierras vibe. Nice. Ja, här nere mindre nice. Usch. Fritzels källare. Nej, duschar jag här? Jag vill inte duscha. Varför är det så många som duschar i sådana här Fritzels källare? Det är så ofta jag tittar på sådana här hemnätter någon som det står en sån duschkabin nere i ett sånt här rum. Det spelar ingen roll när jag satt ner den här jävla kandelabern. Det är fortfarande fett deppet här nere. Det är så rått och kallt och muggigt ut. Det känns som jag kommer bli smutsig bara när jag öppnar de dörrarna. Nej, jag vill liksom inte tvätta mig i den här miljön som är så jävla smutsig. Men okej, här har vi nästa hus då. Nästa stuga. Yes. Stugan. Oj, ja, den kan behöva fixa till här lite. Taket, ja, det är mycket som behöver fixas. Aj, här inne sover man ju fan inte. Du kanske inte låter dina gäster sova här. Det är viss sunk överallt. Jävligt mycket, hur blir det så här? Om det är någon som har ägt detta, varför låter man det förfalla så här? Är det så svårt att hålla i ordning på sitt eget hem? Jag fattar, det är någon form av gäststuga, men varför låter den förfalla? Varför har ni liksom inte hållet det okej? Det här, nej. Skräckfilm känns det. Mordutredning. Saknas bara sånt, vet, vitmålad kropp på marken. Men ja, det finns ju mycket utrymme. Hur jävlar, har du en sån hästvagn? Shit. Ja, det bygger jag sig på att ha en häst, det har jag ju inte, men kanske kan koppla den vid en sån, gräsklipparen, skoter, får jag det på köpet. Oh, vad är det för något? Är det ett badkar där, eller vad är det för något? Eller inte bada den? Ja, nej, men ja, det är det du får för 450 000 kronor. Vad känner du? Vilket är mest värt pengarna? Alltså, lägenheten var ju absolut den som var finast av de här sakerna vi tittade på. Men då får du också den här hyran som du måste betala på 5 500 spänn varje månad, så att du står ändå i skuld till liksom en förening då, så att ja, det är man får väga plus och minus. Släpp mig några kommentarer om vilket du helst hade valt. Det är kul att läsa vad ni tycker. Så får jag ta hand om varandra, så ses när vi ses. Hej!